Nu står vi i Täby kommunhus och ska dela ut årets stadsbyggnadspris 2021. Vinnare 2021 är Norra Parken vid Näsby slott. Och det är ett väldigt bra exempel på en tidlös, attraktiv boendemiljö som är placerad i en kulturhistoriskt viktigt område. Det betyder såklart jättemycket. Det är inget dussinprojekt. Det är unika hus med en speciell utformning och karaktär som områdets placering har krävt i och med byggnadsminnet Näsby slott som ligger i närheten. Jag tycker årets vinnare är ett jättefint projekt. Det är ett bostadsprojekt i en måttfull skala med en vacker, tidlös arkitektur, hög finish på detaljer och materialval. Det är Niam som är byggherre, SVM som är landskapsarkitekt och Brunberg Forshed som är arkitekt. Att det är allmänheten som har röstat betyder ju att det finns andra som uppskattar området lika mycket som vi. Årets stadsbyggnadspris ska uppmärksamma god arkitektur. Och vi vill lyfta fram goda exempel på det som byggs i kommunen.